Fertig, Bra. Bravo. Bra. Bra så, jättebra. Mycket bra, Magic. Duktig. Bra, duktig. Jag vill inte välta den. Bra där. Vi ska försöka droppa en godis. Vi får se. Vänta. Bra, Nelly. Bra, Nelly. Duktig. Har du tagit den? Den var fin! Jättebra, Maggie! Doppa henne faktiskt. Duktig, Maggie! Bra! Duktig! Jag ser att mårhåren nuddar den. Duktig! Bra. Bra där! Fin kille! Snygg! Bra! Han börjar nudda lite med läppen. Jättebra! Frustrerad. Det är inte lätt det här, mamma. Prova att lägga i taget den igen. Vänta. Bra. Bra, duktig.
Bra, duktig. Bra, duktig. Okej, bra så. Duktig kille. Duktig du är, törstig. Törstig. Yes.